Det är blött, det är geggigt, det är 5 plus grader, det har regnat i några timmar nu. Vinden har mojnat ganska så mycket. Men det är en bana som redan är sliten och nu ska 100 åkare sticka ut på den och köra 3 varv på en 2 kilometer slinga. Som inledningsvis är ganska tuff, Björn. Vi får ta och se här bakprofilen. Ja, precis. Det är just svart och den är ganska lätt, men här blir det en ganska tuff backe upp innan det vänder tillbaka. Så är det en snedklug förkörning. Här är ett långt skidparti, det kommer man se hur bra skidorna går. Så tuffa uppförsbacken in på staden. Så en jättetuff avslutning in till vallen och in till målgången. Det är 2 kilometer slingan som väntar. Och nu är de ute på den här lite mer lättåkta innan de går upp i den längsta, den långa ihållande klättring som den här 2 kilometer slingan har. Ja, det var ju avstängt banan där och fram dit ungefär tidigare idag. Genom tunneln, ni kommer höra oss nämna tunnelbacken många gånger. Ja, det där var ju första tunneln. Det är ju efter nästa tunnel som själva backen går. Ja, precis. Här kommer det. Nu, här börjar stigningen. Ja, och det är ganska, det är inte jättebrant den här delen. Sen brantar det ju ordentligt efter nästa tunnel. Och det är Italiens Biona och det är Frankrikes Perrault som är först i spåret. Det är 2 unga killar, det är 2 2000-talister som redan är uppe i världselit. Och så Sebastian Samuelsson just där bakom. Och det är mäktigt att se att det är gott om folk, inte bara inne på stadion. Nej, det är rejäla läktare ute i skogen också. Även här, det här är då den här tunnelklättringen och här är det rejält brant. Ja, det är det. Det är... Det är riktigt brant del, här kör de på alla banorna så att de starka åkarna kommer att attackera här. Och vi är också så nyfikna på att se utförsåkningen på det här första varvet redan. Och det var ju det första glidet. Det blir väldigt lätt i förra glidet, Samuelsson. För det är nya förutsättningar. Det är inget flår under skidorna för första vintern. Egentligen någonsin när de här har jobbat. Och nu vill inte Sebastian Samuelsson trycka på längst fram där. Han vill lägga sig i ryck. Schweizarens stall där det är offensiv här också. Det här är en 180 graders kurva man gör. Där kommer det ju bli en gummibandseffekt. Ja, det ser du. Och sen är det då snirkligt utför. Ja, det är blött och det är skitig snö. Så det kommer att bli större utslag på skidorna än vad vi har sett tidigare i säsongen. Det är övertygad om. Perå trycker på lite ytterspår och Biona får anföra. Än så länge ingen jätte offensiv Tarje i Bö. Tarje i Bö som faktiskt var med och körde mixstafett här redan 11 år sedan. Och nu var det. Han om då? Jajamensan. Det är klart. Nu är det här långa glidet. Check igen såklart. Kommer ju ha ett enormt tryck på sig under hela detta VM:et och... Ja, mixstafetten är en av deras bättre chanser skulle jag säga. Så det spricker upp lite här. Ja, de kom inte riktigt i kapp där. Det är checken, det är bakom stallet så har det blivit en lucka. Nu är de nere då i botten och så är den här ganska tuffa backen upp på stadion. Italien, Frankrike, Sverige, Norge. Tyskland med där också, för Tyskland kör just och Strelon. Som vi var med och vann singelviktstafett i Antals i de sista tävlingarna precis före VM. Då sköt han fantastiskt bra. Och skyttet kommer bli väldigt avgörande här. Och vi tittar nu på vimplarna rakt framför oss. Det är lugnt. Det är perfekt för honom just nu. Och vad kan du säga av den inskjutning du såg Sebastian Samuelsson gör? Han sköt samlade Dick-serier rakt av. Han flyttade träffbilden lite grann, men när han hade skjutit sina 20 skott och var allt borta i mitten så att det... Ligan kändes bra, även om man flyttade dem lite grann och sådär. Den stålsingen är inte lika bra den första i alla fall. Nej, han sköt 10 första stålskotten och bommade 4, men sen då tog han 2 serier till och då såg det bättre ut. Så lite nerv är klart, det är ju VM nu. Sebastian Samuelsson, jag hoppas att han inte överhuvudtaget tänker på det som hände i mixstafetten på förra årets VM. Jag tror i alla fall inte det misstaget, att geväret inte var riktigt monterat. Kommer upprepas nu. Han går faktiskt fram i spetsen lite nu.
Sebastian Mannen kommer lägga sig på matta nummer 4 när vi kommer in till det här första skyttet. I stafett så är det 5 grundskott som gäller. Man har 3 extra skott att ta till om det blir bommar. De får man ladda manuellt 1 och 1. Är det fortfarande prickar som lyser svart, det vill säga bommar, då blir det straffrunda. Det ska man undvika. Tarje börjar på bana 1. Erik Perrault, Frankrike, bana 2. Sverige med Samuelsson lägger sig på matta nummer 4 och nu kommer det smälla överallt. Strelov är först till skott, inte oväntat. Samuelsson har ännu inte börjat skjuta. Italien bommar detta genom Bion och Strelov är redan klar. Samuelsson har 2-3. Schweizaren Stalder är snabb också, han är klar nu. Samuelsson har 3-3 på en bom. Samuelsson måste ladda extra skott nu. Tarje börjar klar, det tog lite tid hans serie. Samuelsson laddar extra skottet. Österrike har problem här nu. Och tyvärr bommar Samuelsson sitt första extra skott. Nu tappar Sverige en del direkt här på första skyttet. Biona bommar igen och Samuelsson... Sätt den där nu då. Tid tar. Alldeles för långsam serie. Men Sverige är iväg där i alla fall och undviker straffrunda. Däremot har ju Tjeckien jätteproblem här. Tjeckien med Kretschmar, den så rutinerade. Han ligger kvar och han drar på sig straffrunda. Nej, nej, nej. Ridå för Tjeckien. Ja, Samuelsson 45 sekunder än under 2 extra skotten. Det rinner iväg mycket tid här. Han tappar 25 sekunder på Strelov. Är exakt 25 sekunder ut efter på en 16:e plats. Nej, det var ingen jättebra serie. Nej. De andra favoriterna är lite då. De andra sköt på mycket snabbare. Så han var lite försiktig där och tveka. Där går Tjeckien ut ur straffrundan. En minut efter tappar sig Kretschmar direkt. Som näst sista lag. Strelov upp i ledning och vi ska ner till vallen för första gången under denna tävling. Johan Kitschikas. Ja, där vi kan konstatera att det blir 2 extra skott för Sebastian Samuelsson. Vad säger de om serien? Ja, det gjorde det. Det tog lite tid då. Han började bra tyckte jag, men sen bommen är inga problem. Om man kan ta det första reservskott så hade det varit bra. Men det strulade lite vid andra reservskott. Såg jag bara att han fick inte in det direkt. Så han tappade några sekunder där tyvärr. Något med förutsättningarna som ändrats sedan inskjutningen? Nej, det är samma. Och man ser hur mycket man kan vinna på att göra en riktigt bra skytteserie här. Strelov har skött på 20 sekunder i liggande. Ja, han har ju skaffat en lucka nu faktiskt. Till Schweiz, Norge, USA. Samuelsson var på 14:e plats. Känslan är att han har tagit några placeringar här på 800 meter. Han är uppe som 8. Han har tagit 6 placeringar, Sebbe. Han har tagit 7 sekunder på Tyskland. Bra. Men han har svajat i skyttet den här säsongen, Sebastian. Inte minst i Antols. Som nu var de sista tävlingarna. Så kanske inte helt trygg. Vänder han runt Sebastian i rygg på Mihardovsan, slovenen. Fortsatt en lucka här. Tarje Börner som är uppe som ensam tvåa. Han har gått ifrån Schweiz och USA. Jag tror man kan göra jättemycket åkningen alltså. Perrault rundar ukrainaren där. Det var väl Samuelsson förbi slovenen här som helst. Han är uppe som 7 snart. Det glider det här för dem där. Ni ser vad det skvätter upp snö där. Det blir ju också de här spåren. Exakt, det här ballarna har testat. De testar alltid 2-2. Så det är som 2 väldigt tydliga rälsar ner där. Så det finns som inget bra tredje spår. Än så länge är han ensam faktiskt redan. Nu är väl Tarje Bör bara någon sekund bakom. Och Tarje Bör i stående skytte den här säsongen. Vi har sett honom skjuta snabba nollor i stafetter flera gånger. Jag gör han det där på första sträckan. Han måste aldrig se Samuelsson. Han är inte jättelångt efter det. Han går ändå rätt bra. Frankrike också. Mm.
Österrike på 16:e platsen lite efter av de som ändå har lag som skulle kunna konkurrera, och Tjeckien en 23:e plats, jobbig start för dem. In över den här långa rakan då går Tarjei Bø förbi Strelov. Så snabba två effektiva skyttar där, så kommer det en grupp med fyra då i nästa gäng. Där är Frankrike, där är Schweiz, där är USA. Och där är Kazakstan faktiskt. Överraskad här. Jag saknar Moshi. Hur tycker du ser ut på Sebastian? Han har gått ifrån den här gruppen. Ja, men man ser ändå att det är ju inte som när det är snabbt före på någon av åkarna. De ser lite småslitna ut allihop. Han håller rätt bra ändå, Samuelsson, på det här varvet. Sebastian, som sett över den här säsongen har 76 i 70% i stående. Det var bara Perot som åkt snabbare än Samuelsson på det här varvet. Ja, men det är bra. Tarjebro matta 1. Tysken Strela och matta 2. Sen radar de upp sig. Frankrike, Kazakstan, Schweiz och USA. Snart kommer Sverige in också på en sjunde plats. Och titta på Strela, vad snabbt han skjuter. 4-3 på tysken. Han sätter alla tre igen. Det är ett dubbelmåla på just Strela. 2,6. Otroligt effektivt skjuter. Tarjei Bø bommar här. Samuelsson börjar med 3. Stalder är klar och Perot är klar. Och Samuelsson har tyvärr en bom där. Tredje skottet. Och en till. Nej. Och Tarjei Bø har problem. Norge tappar ganska mycket här nu. Det här är intressant. Samuelsson sätter sitt femte skott. Laddar extra skott nu. USA är klart där. Och där är Tarjei Bø klar. Och det tar tid nu för Samuelsson att dra iväg där för extra skottet. Jag tror han har skjutit ett redan. Där sätter han... Ja, grafiken säger att han bara skjutit ett. Och titta på Italien. Italien tar på sin straffrunda genom Biona. Samuelsson. Bomma den! Nej. Nu riskerar du straffrunda och Sverige tappar mycket här nu. Det är redan 6 lag ute och det tar tid och han klarar den. Och Biona skjuter bort Italien från medaljchansen här. Italien, en av huvudfavoriterna, silvermedaljörer förra året, kommer inte kunna konkurrera i det här med 2 straffrundor. Samuelsson ut som 12, bara 51 sekunder efter. Och lyssnar du på hjulet när Tjeckien skjuter. Återigen strul med extra skottet när han ska ladda det för Sebastian. Vad tog serien? 58. Det är ju alldeles för mycket. Ja. Alltså Stalder på 16, Strelov på 18, Perot på 19. Det är... De är tuffa med grabbarna i täten. Men intressant för täten är att Norge plötsligt är 25 sekunder efter. Han hade jobbigt här, Tarjei Bø. Jag undrar om inte Frankrike och Perot kommer växla i ledning. Här i USA är det Vince Bonacci som gör en jättefin sträcka. Ut som sexa här. Det är Frankrike uppe i tät. Jajamän. Och mer Strelov här. Perot leder. Frankrike, Tyskland och så Schweiz på tredje plats just nu. Johan på ballen. Ingen straffrunda, men ett gäng extra skott som Mark. Vad säger du om den serien? Ja, absolut. Det var ingen bra serie egentligen. Och jag tycker det lite synd att han fastnar på samma prick. Han bommar ett skott på prick 3 och skjuter fjärde skott på samma. Bommar den också. Och på nästan samma ställe. Han ska gå vidare där. Så det var lite synd. Och sen strulade jag återigen med extra skott. Jag såg att han tappade ett till och med. Så att, det var en långsam serie. Lite struligt, tyvärr. Varför gör man så, Björn? Varför följer man inte sin vanliga rytm och bara flytta vidare? Ja, normalt sett gör man ju det. Men sen, om det är blåsigt så kan man gå från det och att man fortsätter skjuta på samma prick. Han går ifrån sitt mönster. Han åker bra, Sebastian Samuelsson. Tagit in 5 sekunder upp på ledning. Avancerat upp på placeringen. Lite mer på Perot då, men lite mindre på Perot. Frankrike och Tyskland, 2 favoritnationerna i spets. Schweiz, den utmanade idag, är 3. Men Italien då? Vad har vi Italien i listan? De är näst sist, 1,43 efter. Det där kommer inte gå att reparera. Det kommer inte att gå att reparera. Så det, på så sätt har Italien bjudit in Sverige ändå i den här medaljkampen. Ett av de här 5 riktigt vassa länderna kan vi nog räkna bort i form av Italien.
Du sitter här och viftar, Björn. Tycker du det är jobbigt med en fluga i ytan? Ja, jag sprätte ju en som jag faktiskt dödade i början på första varvet. Men nu är det lite Karate Kid för er som har sett den. Men vi har ingen blåbes i hytten idag. Nej, nej. De vaknar till liv när det blir lite varmt i hytten. Och kryper de fram här i väggarna. Jajamän. Frankrike och Perrault går på nu. Men Strelon svarar jättebra här. Strelon som imponerar oerhört med sitt skytte. Nu får ändå Frankrike kanske en liten lucka här. Det kan nog vara skönt för Fion Maillet. Han kommer att möta Philip Navrat på andra sträckan här. Det är två mycket kompetenta skidskyttar som sticker i vägledning. Men de kommer ha Johannes Tingnes med ungefär 15 sekunder bakom sig. Världens bäste. Imponerande Strelon ändå att han biter i så bra. Och Schweiz kör ju med Niklas Hartwig. Hartwig som har haft mycket sjukdomsbekymmer den här vintern. Lite osäker form på honom. Frankrike växlar i ledning efter en fjärdedel av den här inledande VM-tävlingen. Och nästa grupp då, Johannes Tingnesbø, ska köra för Norge. Niklas Hartwig för Schweiz. Kazakstan är första sträckans stora utropstecken och överraskning. Alexander Mushin kommer att växla som femma. Han växlar över till Vladislav Kirejev. Och där bakom har Sebastian Samuelsson åkt mycket bra. Åkformen är det inget fel på. Han har tagit många placeringar där, Sebastian. Och där står Martin Ponsiluoma. Ponsiluoma bredvid Sean Doherty, amerikanen. Och kommer ge sig ut samtidigt som veteranen Simon Eder också för Österrike. Även Ukraina i den där gruppen. Pedrosny, apropå veteraner. Belgien växlar också. Men det är bara Perrault som är snabbare än Samuelsson ren åkmässigt. Så att ser man det som för den helheten, så åkmässigt är han ju helt klart med Samuelsson. Han ska mot Harje behöver åkningen. Ja. Det är 6-10 nu för vissa. Direkt efter den här tävlingen är slut så fortsätter du svara på frågor. Och det är inte mina frågor utan tittarnas frågor. Fråga Ferry, premiär direkt efter den här sändningen på SVT Play. Ni kan skicka in era frågor redan nu i vår direktrapportering i Duo-appen eller på sportsajten. Vad vill du svara på för frågor? Det kan vara vad som helst. Mycket om 3-2 i hackspett. Det håller oss ändå till skidskytte. Okej. Ni ser att Hartwig har släppt en liten lucka till Johannes Tingnesbø direkt här. Det kan vara klokt, fast han har en liten lucka, men den är inte jättestor. Sverige växlar 47,4 sekunder efter. Vad ger du som för betyg på den här första sträckan? Nej, men det är svagt på vallen. Det är ju den där panklara summa straffrunnan, så det är ju inte godkänt där. Men hoppmässigt ser det dåligt. Det ser ut som Navrat fick verkligen ligga i för att kunna gå med Fion Maillet. Fion Maillet som ju apropå det här materialet gjorde en jättefin tävling i Antols massstarten sista före VM. Men han var ju chanslös på grund av att norrmännen hade så mycket bättre liv. Det är fyra där till slut, trots fyra nollor. Krejev 28,6 efter. Ponsiluoma då växlade alltså 47. Han har tagit 6. Mycket bra, han har till och med åkt snabbare än Johannes Tingnesbø dit upp. Och han har åkt ifrån övriga som han startade samtidigt med. Ja, men jag gillar det jag ser åkningsmässigt av de svenska. Det verkar inte vara något fel på formen. Nej, både skidor och formen, det här håller. Och där är han här och står på näsan, Navrat. Så det blir spåret också, så det är lite svårt. Man måste vara beredd också, annars sticker lätt en skida. Mycket snösprut i den här långa utförsbacken. Ser vi svensk ledare också, står redo med stavar. Vi vet att det gick ett antal stavar. Under förballarna, under
ja, deras prepareringar. Ja, det är lite, det har varit jättetjockt snölager som man har pistat, och när det har blivit varmt och regnat så har den här fina ytan som var genompistad liksom tinat bort, och då kommer man ner, det är nästan glaciärsprickor i den här konsten. Så staven kan gå ner en halv meter, går den, ja. Men de har försökt laga till det här nu, just innan loppet så gått i vår. Tjeckien växlade 2-0-1 efter, Italien växlade 2-0-6 efter på 21 och 23 plats. Jag tror vi kan skriva bort de två helt och hållet från medaljstriden. Ja. Tråkig start såklart för publiken här i Tjeckien. Det var nog viss press där på Kretschmar. Hartwig släpper successivt mot Johannes Stingelsjö. Det är väntat. Att Kazakstan är femma, det är ju oväntat. Tio lag inom minuten. Belgien där på tionde plats. Fiomaye 82% i liggande. Navrat har 83. Det är ganska jämngod alltså. Fiomaye hade ju mycket problem i liggande i början av säsongen, men fått ordning på den. Ja, det verkar ha löst det. Och nu ser vi att det är ingen vind att tala om nu heller, så det är bra förutsättningar. Ponsi Loma, för varje starttag här närmar han sig kazaken. Mycket bra första början på Ponsi. Har du tid på det? Han har inte åkt det. Navrat har 2 träff. 3 träff. Fiomaye bommar. Tysken har 4 träff. Tysken har 5 träff. Tyskland gör det 100% på vallen så här långt. Filip Navrat kommer skicka ut Tyskland i en ganska stor ledning här. Johannes Stingelsjö är igång också för Norge. Och Norge, ja, de vill inte. Ja, titta, så bommar norrmannen Stingelsjö. Det är ju på här sträckorna Norge borde skaffa sig en stor ledning, tänker man, om man ser till laguppställningen. Men vad är han efter det här? Det kommer vara 25 sekunder eller något sånt där, Johannes Tingelsjö. Och det är bra skytte av Hartweg, och nu lägger sig Martin Ponsi Loma. Och börjar med en bom. Grejer bommar också. Ponsi Loma 2 träffar. Och så är det bättre ut. Bra. Mycket bra, 4 raka träff för Ponsi Loma. Inget strul den gången, jo. Tyvärr. Nej, det ska inte ta sån tid det där. Vi ser att Ukraina och Pilrushny är redan klar. Och Eber är klar för Österrike. Och Kreje var jätteproblem och Ponsi Loma är klar. Men det tar lite tid för dem att komma upp också. Ah, onödiga sekunder så att det vinner. 42 sekunder. Och stackars kazaken här. Han får plocka extra skott direkt från mattan. Hade han inte med sig skott då, eller? Jag minns, jag inte sett att han har ramlat eller så. Slovaken Česnek har det jättejobbigt här också. Men Ponsi Loma var ju bara sekunden efter Bö där på första varvet, så åkningen ser jättebra ut. Men vad ger han bort i skyttet? Han skjuter på 42 sekunder. Vi ser att Navrat exempelvis sköt på 22. Det är 20 sekunder som försvinner här inne på vallen. Finland är klart där. Det är Otto Invenius, den unge, duktige, som kör för Finland på andra sträckan. Tyskland, Frankrike, Norge och Schweiz inom halvminuten. Sen Sverige halvminuten efter, det är efter ytterligare ett lite halvstruligt skytte ner hos dig. Klän Sommer, vad säger du om Martins inledning? Han bommar med en grov bom första skott då. Men sen blir det bra. Det är synd att det tar tid på extra skott. Jag vet inte, alltså det är klart blöta handskar vad det nu är, men det är samma där. Det tar jättelång tid för att ta det extra skottet. Inga problem med ett extra, för det har ju nästan alla gjort nu, men han tappar lite tid på det. Men såg det med Sebastian också, att det tar lite tid. Är det premiärnerver eller hur ska man förklara det? Nej, det ska jag säga att det är ju mer oflyt, så är det något som kan hända, framförallt med blöta handskar, så att det är inte så konstigt, men ja, så är det. Ja, men träna i regn gör man ju en del. Under träningssäsong i alla fall. Ja.
men han kanske inte laddar extra skott så. Nej, jag tycker väl i och för sig att man blir lite kritisk som vi sett under många tävlingar den här säsongen, att det strular ofta just med att ladda, trycka i de där skotten. Och så snabbar ju ingen tvekan. Men det är ju pedrigt, det är ju den bit tål man ska peta in det. Men det gör att göra det distinkt. Och strular det, då blir man ju mer stressad. Och nu satt ju Ponti där, men som bor man ju inte extra skott. Det kan ju bli en följd av att man inte liksom får i det till liksom. Det är adrenalinpåslag eller möjligen bra skidor eller en annan tempo nu, för Navrat går väldigt bra. Han har utökat till Frankrike, han går lika fort som Janne Stingnesbö. Han har utökat mot Schweiz, han har utökat mot Ponsiluoma och Sverige. Sverige som ligger på femteplats just nu. Ser Martina till höger i bild. Ponsi har tappat 4 sekunder från vallen upp till mellantiden 8,8. Och Fisebö tar ju ingenting, så att han går starkt här Navrat. Navrat på väg in mot skyttet. Noll plus noll på Tyskland. Det är de ensamma om i den här stafetten. Schweiz har bara ett extra skott. Sverige har 6. Norge 3. Frankrike 4. Då behöver på vippen på i Fafi om man ger här snart. Ja, det är nog. Ser du en skitspets där? Filip Navrat, förr om åren har han varit lite som Johannes Kühn, att han ofta haft bekymmer i stående skytte, men det har blivit mycket bättre den här säsongen. Men det är inte en jättesäker ståskytt som kommer in för Tyskland ledning här. Och efter honom Fioma är rutinerad och Johannes Stingnesbø ännu mer rutinerad. Hartwig för Schweiz, en mycket duktig skytt också, men vi ser att han inte är i den åkformen som skulle behövas kanske för Schweiz. Tyskland är ju fjärde skyttet. Grov bom höger. Det går snabbt ändå. Och det är en bom till. Nu börjar det bli jobbigt. 2 bom på 3 skott. Och laddar han extra skottet. Nu kommer Fioma in också. Här kommer Ponsiluoma framför våra ögon. Och nu riskerar Tyskland straffrunda. Tyskland som inte hade bommat ett enda skott fram tills nu. Och Fioma E börjar med bom. Navrat sätter första extra skottet. Johannes Stingnesbø, kan han göra en sån där bö-serie nu? Nej, det gör han inte. Han bommar första. Och Tyskland går ändå ut i ledning här. Tyskland går ut i ledning. Och bör bommar en till. Och Fioma E är klar. Och Frankrike närmar sig Tyskland. Och Norge har ganska mycket bekymmer i den här stafetten. Vem är favorit att vinna nu? Frankrike eller Norge? Frankrike. Bessans Porsche och Simon. Han bommar en till. Ska Johannes Stingnesbø dra på sig en straffrunda? Och nu kommer Ponsiluoma in. Det här öppnar ju för Sverige och alla andra som kommer bakom. Johannes Stingnesbø klarar straffrundan. Titta på Hartwig. Han skjuter en mycket bättre serie. Och nu gäller det för Ponsiluoma. 5 träffar. Då är Sverige verkligen med i medaljkampen. Bra. 3 sitter. 4 sitter. Jajamensan, så där ska det se ut. Martin Ponsiluoma, 23 sekunder. Sverige är nära medaljerna nu. Nu. Simon Edo skjuter 5 snabba träff. Det är 20 upp till pallen nu. 20 upp till pallen för Ponsiluoma. Han kommer krapra in åtminstone på Hartwig. Och vi ska lyssna med det första sträckan, Sebastian Samuelsson nu. Sebastian, bra åkning, men det tar lite tid på vallen. Beskriv hur det var. Nej, jag tyckte det var inför loppet idag. Det var länge sedan jag var så nervös inför ett lopp. Jag vet inte, kände jag verkligen liksom att det var tufft mentalt innan och så liksom. Och flygande skyttar fungerar väldigt bra tyvärr, så bommar jag 2 skott. Jag bommar för 6 skott, det känns onödigt. Känns bra i kroppen. Det är det stående som jag tyckte känns tufft de senaste veckorna. Och det går väldigt bra att träffa de 3 första och liksom känna att jag har bra kontroll på det här. Och så det blir jobbigt i alla fall. Jag känner att jag börjar skaka och får liksom försöka fundera om vikten på benen och få det väldigt tufft. Och, ja, det är klart jag är inte nöjd
med den stora serien, men jag har gjort det bra i spåret nu. Det blir ändå inte bra, men okej. Vi ser att det tar lite tid också med extra skotten. Martin hade också problem. Vad beror det på? Ja, jag tycker några extra skott för att det är bra. Jag tränar mycket på det, så att det är liksom, det är stress. Man märker hur alla andra runt omkring åker när det får något. Man vill öka vara effektiv och man skakar i benen och man skakar i händerna. Det är liksom, det är så bara. Det jublas här inne när Thomas Mikiska skjuter 5-3 för Tjeckien och för upp det tjeckiska laget, men det är ju från en jobbig position. Sverige är nu femma i den här stafetten och ska komma till en mellantid alldeles strax. Jag vill få upp den tiden på Ponsiluoma nu. Han tappar lite på Navrat igen. Navrat åker väldigt fort. Det är Navrat och Johannes Tingnesbö som åker lika fort. Fiomaje tappar på Navrat. Och Ponsiluoma hade tappat 4 sekunder. Han har tagit en tår på Schweiz. Han kommer att passera Schweiz innan växling. Eller var i närheten av. Och det kan vara skönt för han övar ju Lena Häckegross. Borde vara ganska bra i åkningen. Ja. Sen ska Elvira Öberg vara en bättre åkare än Emil Baserga på sista sträckan. Om vi jämför Sverige och Schweiz just. Han över alltså på tredje sträckan, Elvira Öberg på fjärde. För Frankrike så är det alltså Justine Bressas-Bourget och Julia Simon som avslutar. För Tyskland så är det Franziska Preuss på tredje sträckan och Vanessa Vogt som avslutar. Vogt, en överraskande avslutare. Ja, det ska man tycka. Hon är inte den starkaste, bra skytt, men ändå lite överraskad hon kör. Han har gått väldigt starkt med Navrat här. Han är så oerhört stor och kraftfull. Det är ju inget för man tycker skulle passa, men han är stark. Så har hon mest troligt hitta bra surf på skidorna också. Ja, vi vet att tyskarna i början av säsongen i Östersund hade otroligt bra skidor. Ja, det var kallt och torrt. Alltså, ja, det var så, ja, det är helt annat för. Ja, det här är ju tvärt emot. Johannes Tingnesbø närmar sig ju Fiomaje, men han tappar faktiskt lite på Navrat. Snart ska även Ponsiluoma komma till den mellantiden som är 400 meter före växling. Då är herrarna klara. Filip Navrat växlar över till Franziska Preuss som inledde den här säsongen alldeles strålande. Sedan var lite sjuk och inte har riktigt kommit tillbaka till samma form. För Frankrike, Justine Bressas-Bourget. Man ju 4 raka segrar där strax före jul. Och för Norge, det här är en debutant i mixed stafettsammanhang. Att få axla en av de 2 återvärda platserna i ett norskt mixed stafettlag. Det är en stor uppgift för Caroline Offenstadt-Knotten och tittade bak. Ponsiluoma är nästan i kapp halvväg nu, men han sliter också här, Ponsiluoma. Det gör alla, det är tufft för alltså. Har du tittat åkningen nu eller? Inte. Jag kan ta upp det så kollar du på växlingen. Ja, jag gör det. För nu växlar Schweiz med halvväg över till Lena Häckegross. Och Martin Ponsiluoma lägger handen på sambon Hanna Öbergs axel och skickar iväg Sveriges mest meriterade mästerskapsåkare. Ja, det är Bö som är snabbast på andra sträckan åkmässigt. 3,7 för den andra, 5 för Ponsiluoma, 12 för Fiomaje och sen är det 8 för de andra. Österrike ska vi inte skriva bort i den här stafetten, men Österrike saknar Lisa Hauser. Och titta, Belgien är en överraskning i den här stafetten. Belgien har gjort det jättebra, har faktiskt 2 ganska skickliga tjejer här, Lotte Lee och Maja Klutens. Österrike, där är det Tamara Steiner och Anna Gandler som kör. Ni vet att junior-VM i längdskidor pågår. Samtidigt som detta VM i Norden gäst och imorgon är det massstarter som gäller. Sekunder Björn, det är 22 till Norge som är 3. Nej, men det här det är helt öppet. Rätt vad det är så kommer vinden tillbaka, men än så länge är det lugnt på vallen, men vi ser att det händer ändå mycket på skjutbanan. Här är det inga problem förresten, Jakob Fack. Ja. Han var med 2013 när det kördes extra fett här. Då blir föreningen 5, det tror jag inte det blir idag. Det jublas också för att Tjeckien är på väg in mot växling. Italien, det blev en straffrunda även här för Giacomel. Så Italien är ju på 20 minuter.
Frankrike är nästan i kapp Tyskland nu. Men vi trodde ju efter de två här sträckorna att det kanske var Norge som skulle vara i en sololedning. Och så är inte läget nu. Så är det inte. Så att, som vi sa, i det, från det här läget då håller man ju Frankrike som favorit. Julia Simon på den sista sträckan, så såg henne. Ja, det är hon själv möjligen som på något sätt kan... Hon är ju ruggig i skyttemomentet, Simon. Det var ner till Norge 28. Nej, vad in. Hon har inte tagit in mycket i alla fall. Och Norge var 20 efter Frankrike. Hon tappar jättemycket på Frankrike och tappar även på Preuss lite grann. Och där nere kommer Hanna Öberg och Lena Häckegross. Hanna är nu först av de två. Hanna Öberg är nu då från Norge och tredjeplatsen 16 sekunder. Jajamän. Erik Perrault körde första sträckan för Frankrike. Frankrike som nu är uppe i spets i den här tävlingen. Vi ska lyssna till fransmannen. Erik, lite tuff inledning, men du vände på det. Hur var det? Ja, det var så käckt att gå. Jag hade stor press idag. Det var långt att vänta till ikväll. Så jag kunde pressa idag, men jag klarade att bara gå till start och vara fokus. Och jag hade stor glädje att gå. Ja, det var väldigt käckt. Vad tror du om era chanser nu då, när ni ligger så bra till efter två sträckor? En gång till. Vad tror du om fortsättningen nu då, när ni ligger så bra till efter två sträckor? Vi har en väldigt bra lag i Frankrike, och speciellt på kvinnesiden, så jag stoler på dem. Jag vet att de är kämpegoda, så jag glädjer mig att se på. Det blir käckligt. Unge Perrault som vi pratar, en fin norska. Ja, han pluggade en 3 månader, så lärde han sig det. Nej, det där låter som Johannes Lukas. Han lärde sig svenska jättesnabbt. Och här har vi en som har det jobbigt. Det är Deidre Irving från USA som åker runt med en stav. Ska hon inte få en ny stav någon gång? Där kommer den till slut. Och det är ju bra med den här stafetten i USA på 8:e plats. Och nu är det Brassas Porcher som är först. Frankrike som vann OS-guldet i Pyeongchang 2018. Efter det så är det 5 raka norska mästerskapsguld. Vad gäller mixstafett. Ja, du ser Preuss verkligen kämpa för att kunna gå igen. Ja, går inte med. Det blir lucka. Och Knotten har tappat lite till. Och där ser ni skidspetsen på Lena Häckegross. Och då lever Anna Öberg efter. Varför då? Hon har släppt. Anna Öberg har släppt Häckegross. Det var överraskande. Skavarna är ju hela. Hon har inte tappat på täten. Det är Häckegross som har tagit in rejält. Ja, ändå överraskande. Ja. Från Häckegross har väldigt bra surfa utför. Hon är duktig, hon är skicklig tekniskt på att åka utför. Men det ska väl inte spela så jättestor roll på den här banan. Nej, jag har inte sett någonting som... Hannes Lukas springer bredvid Hanna nu och coachar henne. Lite oroväckande trend. Ja. Ni ser att Häckegross är inne i bilden. Hon närmar sig norskan ganska rejält. Och så har vi då Brassas Porcher och Preuss. Preuss väldigt, väldigt säker skytt. 95% i liggande. Brassas Porcher lite mer svajig, bara 82. Skruvade faktiskt då, trots att det är helt vinstigt. Preuss är först i skott. Sätter 2 innan Brassas sätter sitt första. Brassas tar om sen också. Preuss har en bom nu. 2 bom på tyskan. Som ändå skjuter snabbt. Men nu bommar även Brassas Porcher. Och bommar 2. Det här är intressant för alla lagen som kommer bakom. Brassas Porcher har 2 bom. Preuss har laddat sitt andra extra skott. Kolla. Titta, 3 bom på Brassas Porcher. Och det riskerar straffrunda även för Tyskland här. Och nu kommer Norge in. Och nu kommer Schweiz och Sverige in. Hanna Öberg, nu finns det en chans. Nu finns det en god chans. Runda på Frankrike. Frankrike tar på sig straffrunda medan Tyskland och Preuss klarar sig undan det. Knotten skjuter snabbt. Knotten har 4 träff. Norge får upp Schweiz på 3:e platsen. Och Hanna Öberg har 2 bom. Det bommas för mycket i det svenska laget. Men vilket läge det blev.
Ja, men det kan fortfarande komma mycket närmare. Ja, kom igen. Sätt den här. Träff. Sätt den här nu också, Anna Öberg. Ja, vi har rond. Då kommer hon ut ungefär som Frankrike väl. På en fjärde, femte plats där. Sändningen fortsätter resa till två. För er som har fjärrkontrollen redan om så är det bara att sappa över och titta. Öberg och Bressas. Ja, det är bra. Det är bra. Det är ju en bra rygg. Jag hoppas att de orkar ta den. Det sprang en ledare med en stad där till. Var det till Anna? Jag tyckte jag såg en ledare. Ja, det var det. Det skulle kunna vara att han har stav, fått en stav som inte var rätt längd från en ny. Det skulle kunna vara så. Sverige är 21 sekunder från tredjeplatsen och Schweiz just nu. Schweiz är en överraskning i den här stafetten, men vi sa det. Det kommer bli mycket skytt i den här stafetten och Schweiz gör det bra på allen. Vi ska över till Lotta Fahlberg nu nere i mixto. Ja, Martin, vad säger du efter det här liggande skyttet och ert läge? Ja, men vi är verkligen med i det. Det är tre skytten kvar och det kan hända väldigt mycket. Vi såg att Frankrike fyra runda där, så ja, det är nervöst på alla. Hur var det för dig då efter ett ligg och sen en jättefin ståserie? Ja, men det är väl första ligget jag är lite, lite missnöjd med. Där reservskottet tappade jag. Strula lite där, men jag vill inte sätta första och sen ett reservskott totalt och stabil åkning skulle jag säga. Det var, man kände sig lite spänd i kroppen så här första loppet och det är väldigt lurigt att åka idag, så det är svårt att ta ut sig, men jag är väldigt nöjd ändå. Jag tror att det var väldigt bra genomkört i sprinten. Ja, två extra skott för Hanna Öberg i liggande kantskott, ser ni. Ja, precis. Första lågt höger och fjärde skott blir upp vänster. Båda är kant, men de är ute båda. Ändå helt okej. Alltså, man ser att det är många ändå som bombar där i ligg. Jag tycker det är fortfarande ganska, det är lugnt på vallen. Så att, men det är en tuff, det är ett tuffa förhållande. Det är en tuff ingång. Så det är klart belastningen är ganska tuff här. Så. Har fått någon info om hon fick en ny stav? Vi såg bilder här efteråt. Nej, jag hörde tyvärr, det hörs ju jättedåligt, så att det var någon ute som satte händer någonting, så men absolut, vi har ju så många ute så det är inga problem. Jag tittar på mellantiderna nu ute på banan, det är intressant där. Frankrike har tagit in, Hanna Öberg har inte riktigt ryggen på Bressas Porcher, men hon har ändå tagit in på både ett ledande Tyskland och på de övriga. Hon försökte hon med då, ja. Risk att tappa härifrån. Men Norge tappar på Tyskland. Det är 14 sekunder just nu mellan Preuss och Knotten och Häckigross är nästan i kapp Norge. Schweiz och Norge kommer troligen vara samlade i nästa gång vi ser dem. Som vi bör göra alldeles strax i den här bilden kanske, om den ligger kvar. Nej, det fick vi inte. Preuss uppe och vänder när det bär ut för och här är de samlade nu. Häckigross är uppe som tvåa för Schweiz. Och Knotten för Norge. Jag vet inte, men jag tycker inte norskorna imponerar. Norska herrarna eller damerna imponerar så där väldeliga i åkningen. Ja, är ni? Det ser hon trycker på här, Häcken. Hon är ju också bra utför. Knotten kan inte gå med. Och det var ju samma vi såg tiderna på förra varvet. Då såg vi inte hur de åkte här. Men det är kraftskillnad i position också. Ja. Det ser hon ställer sig upp och torkar näsan. Den blir lite blöt idag. Ja, men du ser, där ska man inte ställa sig upp. Det där är ju dåligt bara. Du sågar henne! Ja, men hallå, det är ju en backe som är nästan rak. Ja, den där hade till och med jag vågat stå i fartsvällningen, tror jag. Ja, men kanske inte idag, på igen. Ja, precis. Ja, det här underlaget hade jag inte velat åka fort i alls. Det är läskigt. Häckigross är nu bara 13 efter. Och hon drar ju med sig Knotten här, så Knotten tappar inte på tyskan Preuss. Och snart ska vi även ha Sverige och Frankrike till den här mellantiden. Spännande att se, där kommer Frankrike 30 efter nu. Frankrike har närmat sig med Bressas Porcher och Hanna Öberg är inte i bild. Hanna Öberg är inte i bild. Där kommer 40 efter, hon är 10 efter fransyskan nu, hon tappar. Ja, nu vill det till en sån där ragga-serie som vi har sett Hanna Öberg göra många gånger i mästerskap. För Sverige får inte vara för långt efter om det ska vara chans på medalj i den här tävlingen.
79 medaljer har Sverige i stora mästerskap. Det blir ett mini-jubileum om det blir en till idag. Häcke har en 15-20 meter ner till knotten nu. Och alldeles strax kommer Tyskland och Preussin. Preussin är inte lika bra i stående skytte, men hon är en av de bästa där också. Men hon svajade ju i det liggande och det finns säkert med i skallen här lite också. Vimplarna hänger faktiskt rakt ner, men det är blött. Väldigt, väldigt blött, men ingen vind. Det kommer inte det sjätte skyttet av åtta i den här mixtafetten. Franziska Preuss, Tyskland har en ledning på 18 sekunder för Schweiz och Norge. Pressasportier har tagit in ytterligare lite här på raken. Två träff. Hon bommar tredje. Ser du? Oj, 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 två stycken. Laddar ju fort. Han är väl på väg in nu, men har inte gått med Bressas Porsche som snart kommer stå och skjuta om det. Och titta, nu har hon tre bom. Franziska Preuss. Är det så att Schweiz eller Norge tar chansen här? Ska knotten föra upp Norge i ledning? Knotten har tre träff. Och titta nu, runda på Tyskland. Runda på Tyskland och Norge skjuter fullt igen. Carolina och Fickstad, knotten föra upp Norge i ledning. Och Bressas Porsche bommar och Hanna Öberg. Det finns ett sånt läge här nu. Det finns kom ett sånt nu. Läge. Hägge Gross går ut som tvåa. Hanna träffar första. Träffar andra. Träffar tredje. Träffar fjärde. Ja! Sådär Hanna Öberg! Det där var en Hanna Öberg-serie. Verkligen. 23 och halv. Mycket, mycket bra. Det var väl det Ponsiloma sköt på också. Jajamän. Nu är... Sverige ut nu som fyra, 18 sekunder från ledningen. Ja, men det här är helt öppet. Och knotten är inte den vassaste också. Och vi provis ramlar ut där också. Tyskland inne har väl tagit ut i rundan nu, 28 efter. Men tänk vad det bommas, trots att det knappt blåser. Men det är belastningen. De är trötta. Ja, ja men så är det, visst. Det, och VM och pressen och allt det där. Titta på Belgien. Alltså, Belgien går ut som fyra. Det ser faktiskt, eller som sexa, ja, det gör de. Det är en överraskning det. Vi ska ner och lyssna till Jean-Marc Chabrol. Elias Ola Brännholman, kommentera. Hur såg den ut? Det såg bra ut. Ja, men en fin serie. Men hon är ju bra på de här lägen. Det har hon visat förut. Ja, hon gillar mästerskap och utsatt ställe liksom får den här lilla position som är lite obekväm och då sätter hon skottet, så att det är en grym bra serie. Känns vidöppet där? Vad sa du? Känns vidöppet? Ja, men det gör det absolut. Framförallt tycker jag det känns väldigt spännande just nu. Det är fem lag inom 28 sekunder. Det är många som har det lite jobbigt här nu. Det är vilket stor mästerskott. Det var många som har svårt med det. Nej, vad är det som händer för... Trycka in det ordentligt, så, är klart. Kanadensiska, Nadia Moser. Man måste trycka in skottet så man passerar själva skottet. Man kommer in en bit på hylsan, då är det bara att trycka in det. Trycker man in det lite för kort, då går det inte att stänga slutstreck. Och det där ska ju alla kunna. Ja, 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 alla kan, men det är ju svårt. Det är som tråd i nål och sådär, det är lite pissligt. Nåligt tråd. Vad heter det? Ja, du sa det. Ja. Nu fokuserar såklart produktionen också på Markéta Davidová, tjeckiskan. Ja, vilken tråkig start hon fick. Och titta, nu tittar jag på mellantiderna ute i spåret. Nu skiljer 2,4 sekunder mellan de tre första lagen. Och det är Justin Bressas-Porché som har fört upp Frankrike i ledning. Sverige är fyra, 16 sekunder efter. Sverige har ändå tagit in på ledning, men Bressas-Porché går ju brådstarkt. Ja, det gör ju Häcke också. Ja, det är Bressas-Porché, sant. Överlägset starkt. Ja. Hon var 12 efter, nu är hon uppe i ledning. Ja, Hanna var ju bara 6 efter ut och är nu 16 efter. Ja. Så Justine Bressas-Porché, det troliga är att hon kommer gå ifrån Norge och Schweiz här. Jag hade ju gärna sett lite mer bilder utifrån spåret nu, även om det är kul att Tjeckien såklart är klara. Men det här är plats 17. Vart är de nu? De har ju passerat där uppe redan. Ja. När kommer de nu? Häcke Gross är den som är närmast att följa efter. Jag vill se Hanna Öberg nu. Får vi det? Nej, hon hinner inte in i den bilden.
Resans Porcher får en liten lucka ner till Häcke Gross. Och nu säger vi väl återigen att Frankrike är favoriter i nästa fetten då. Ja, kan man skapa lite lucka här också? Oj, där är Häcke Gross nära att stå på näsan. Hon är rätt trött. Och för Schweiz kör ju Amy Baserga. Jag skulle ändå säga att om Elvira Öberg går ut mindre än 20 sekunder efter Baserga så har Sverige en väldigt god chans att ta medalj i den här tävlingen. För Norge är det ju världsgruppledare innan Tandrevård. Och för Frankrike är det förra årets världsgruppssegrare Julia Simon. Det är Schweiz som har ett mer osäkert kort. Även om Baserga har lite junior-VM-guld på meritlistan. De släpper inte så mycket ändå. Men det kan bli en del i den här sista backen. Hur långt efter det handlar om Berg? Det var 16, det är mer. Ja. Det är över 20, vi ser den inte. Det är 21. 21 efter. Ja, 18 upp till Schweiz. Ja, men det är inte mycket. Nej, det här är också ett guldläge. Sverige ger sig själva chansen här. Och Tyskland ska vi inte heller skriva bort. Tyskland är bara 32 efter. Frankrike kommer nu att växla ut som ledare av den här stafetten. Trots en straffrunda på Justine Bressas-Porcher så åker hon så rackarn snabbt idag så att hon har fört upp Frankrike i ledning. Och växlar över till sin inte bästa vän, men lagkamrat Julia Simon. Lena Häckegross för Schweiz växlar till Amy Baserga. Och för Norge sticker nu Ingrid Landmark Tandrevold iväg. Och för Sverige så är det Elvira Öberg som för andra gången i karriären avslutar en stafett i ett mästerskap för ett svenskt lag. Den enda gången hon gjort det tidigare, det var i OS för 2 år sedan. Damstafetten, hur gick det då? Det blev bra. Kan du utveckla? Riktigt bra. Sverige vann guld. 23 sekunder, ja. Men det är Bressas-Porcher helt överlägsen åkning. Halv minuten drygt före Häcke Gross. Han är över 43 efter åkning på 100 meter. Det är mycket. Mm, det är det. Dock lär det ju inte vara skidorna som är något fel. Vi såg att både Ponsalom och Samuelsson hade bra skidor. Ja, och bra åktider. Så det är en fråga Häcke. Berömmen tar den här dagen. Ja, precis. Magasinet där vi sammanfattar att det bästa från den här VM-premiären 21.00 i SVT Play och sen strax efter 10 där i SVT 1. Titta, Belgien, det här Björn. Jag är med ett udda tips som Bengt Skött på Radiosporten har. Det ska man tippa vilka som blir nia. Jag tippade Belgien som nia och tyckte att det var en liten skräll, men nu växlar de som sexan. Här blir nia då. Just nu är det... Det är tätt bakåt. Det är USA som är nya. Just nu. Men de här länderna, det är för lång lucka från Tyskland till Belgien. Det är bland de fem första vi ser de tre medaljörerna. Allt annat är en jätteöverraskning. Då kräver det att tre av de här fem toppnationerna gör bort sig rejält. Alltså, Baserga har det ju tufft redan nu. Tandrevold har passerat schweiziskan och distanserat henne. Och så kan väl kameran vrida lite åt höger så att vi får se längre ner i spåret, för där kommer ju Elvira Öberg. Genom tunneln och så upp för den här rejäla klättringen. Och ingen skidskytte i hela världen vill möta Julia Simon i ett sista duellskytte. Den är hon bäst av alla. Ja, så många gånger, så här, utan tvekan. Hon är svarigheten till Johannes Tingesbö där. Ja, men hon är bättre än du. Ja, det skulle man säga. Det finns ingen herre som är lika vass som Simon på ett sista skytte. Och titta! Bra. Titta, Elvira Öberg är mycket nära Emmy Baserga nu. Elvira Öberg kan vara i kapp Baserga i toppen av den här backen. Och exakt jämt då med Simon. Ja, det gör de. Baserga däremot har tappat 12 sekunder. Det är faktiskt så att Tandrevold har tappat en sekund på Simon också. Så Elvira Öberg
åker snabbare än norskan just nu. Här kommer Vanessa Vogt. 37 efter. Jag tappar ganska mycket. Ja. Du ser, tappar 10. Tappar 10 på 800 meter. Det ser stapplig ut här. Han kommer knappt fram, ser du det? Ja, det är tydligt i det här föret. När det är så jobbigt, det är de åkstarka som gynnas. Frankrike har 1+9, då ska man egentligen inte kunna leda en mixtafett. Men åkhastigheten finns där. Ja, Presas Borsé var ju helt överlägsen åkmässigt på förra sträckan. Vinner den över halvminuten. Förresten en tjej som är ute och kör och ska växla alldeles nu, som heter Anastasia Kuzmina, som kör den här tredje sträckan också. Det namnet klingar ju bekant för de flesta av er som kan skidskytte. 3 individuella OS-guld i karriären i 3 olika olympiska spel. Och nu passerar alldeles strax Elvira Öberg, Schweiz och Baserga, och Sverige är inte än, men väldigt, väldigt snart uppe på tredje plats. Får inte det bästa spåret här, Elvira. Där passerar hon väl ändå. In i kurva här. Ja, nu. Nu är Sverige 3. Då har det växt ändå. Italien har ju Vitozzi på sista, men Italien alldeles för långt efter. Simon jämfört med Sandreval, 9,1 sekunder. De går oförändrat. Däremot tappade ju Elvira några sekunder. Och Elvira Öberg, det viktiga för henne när hon kommer in till liggande nu, det är att inte dras med i det tempo som Baserga sätter upp. För Baserga är en snabb skytt, och det är inte Elvira Öberg. Det viktiga är att skotten sitter. Ta de där 2 andetagen. Vi har 2 skytten kvar av den här inledande VM-tävlingen. Sverige är i en kamp om just nu bronset, men det har bommat så mycket där framför. Skulle Tandervall och Simon svikta lite, så kan Sverige plötsligt vara med i guldkampen. Selma Vogt har ju som inte tappat egentligen någon mer. De har ju nästan gått lite snabbare då än Elvira från förra med den tiden. Det var skandal. Ja, hon såg också oerhört krokig ut i den backen. Men tyskarna verkar ju ha bra skidor, och det är mycket ut för den delen. Ingrid Landmark Tandervall knappt missat ett skott i liggande skytte på hela den här säsongen. Hon har 97%. Julia Simon också en vass skytt. 91%. Elvira Öberg 82%. Simon har 3 träff. Hon skjuter inte sådär vrålsnabbt den här gången, men hon har 4 träff. Hon har 5 träff. Hon sätter alla 5 innan Tandervall har börjat skjuta. 24 och en halv. Den franske skyttekursen knyter den även och Tandervall bommar. Tandervall bommar i liggande. Ser Elvira Öberg detta? Nu laddar Tandervall extra skott. Elvira Öberg kommer inte kunna hinna klart om hon sätter detta före norskan. Elvira börjar med träff. Två träff på Elvira. Tandervall är klar. Baserga skjuter fort som ni ser. Elvira har 3 träff. Elvira sätter 4. Elvira Öberg. Ja då! Sådär då! Nu är Sverige nära Norge också. Perfekt. 30 sekunder på Elvira. Och Baserga är lite före. Vanessa Vogt kommer nu. Också en av de absolut bästa på skjutmattan. 96% i liggande. 8 upp till Norge nu. Här går det snabbare också. Här är en som chansar lite, eller chansar och chansar. Hon sätter alla 5. Oj, vilket bra skytte vi fick nu. De 5 topplagen bjuder på bara ett enda bom i det liggande momentet. Vad sa du att Sverige är? 8 efter Norge. Mm. Sverige är 8 efter Norge på en 4:e plats. Vi ska lyssna till Valle. Jag som Mark gissar på att du är rätt nöjd med den serien från Elvira. Ja, absolut. Hon håller liksom planen som hon har sagt hela tiden. Ta 2 andetag och släpper iväg säkra skott liksom. Och det gör hon. Ja, det är väldigt bra. Lite centrerat här. Ja, absolut. Lite lågt. Men jag har heller henne lite lågt än för högt. Så att, ja, men det är bra.
Och här ser vi Simons träffar. Vad sköt hon på Simon? Ja, jag tyckte inte det gick så fort som det var Simon. Jag här, men det är rätt snabbt. Ja, men Tandreval tappar ju här när hon skjuter på 39 med extra skottet. Ukraina uppe på sjätte plats nu. Har skjutit fullt. Det ska mycket till att man ska slå Frankrike nu. Ja, det är väl att det är VM. Att det kan komma in närmare här. Ja, det måste vara runda. Hur går det mot Norge? Det var åtta. Var det lite mer nu? Tandreval och Elvi Rödberg. Tillsammans med Lampic, de allra vassaste. Och Bressas Forsér, de vassaste åkarna. Jag ser på Sälvare, jag är parkerad. Sverige har en bronspeng just nu. Den här tävlingen har pågått i exakt en timme. Elvira Öberg ska väl inte just nu fokusera allt för mycket på att jaga i kapp Tandreval. Det är fokus i den där blicken. Och Elvira från Svensby. Tappa några på Tandreval då, 2 sekunder. Även på Simon. Men Baserga har ju tappat 13 sekunder. Nej, men det är ju inte åka kontrollerat, skjut 5 träff i stå och tvinga hon ju de andra att verkligen prestera på topp för att kunna slå henne. Det är det som gäller. Fler frågor till den här mannen bredvid mig till höger, det kan ni ställa. Ni kan skicka in dem redan nu i direktrapporteringen. Vi ska svara på så många vi kan om den här rafflande tävlingen. Men kanske även om väder och vind. Det är inte så lätt att tävla skidskytte i ösregn. Ja, ni väljer. Ni skickar frågorna och svarar. Tror du hon sätter 5 snabba? Gör hon en sån där serie på modesta 22 sekunder för att vara Simon? Nej, men hon vill nog följa sin rytm. Alltså, börjar hon tveka så då är det ju fara och färde. Men... vi har ju sett henne skjuta på 16. Alltså hon är ju galet snabb, den här tjejen. Ja, hon är snabb på att plocka extra skott också. Förutom grundsen på 20 bommar inte så att hon extra skott. Hon är ändå väg efter 25-26. Då... men det är ingen som kan slå henne. Tandreval, det är sladdrigt i de där spåren. Vi ser det på så många av åkarna. Här kommer norskan och var har vi Elvira Öberg? Vi närmar oss det sista avgörande skyttet. Ja, det är nästan 28 sekunder ner till Norge. Ja, hon drygar ut faktiskt. Julia Simon. Frankrike som vann premiären i Östersund som var mixtafett. Då var inte Simon med i laget. Då kördes ingen mixt. Och Elvira Öberg har tappat 4 sekunder. Men bara tappat en på Tandreval. Ja, det blir nog att kämpa för en medalj här för Sverige. För Frankrike är ju långt bort. Och Elvira Öberg åker inte långsamt, men de andra åker, eller Simon framförallt, åker snabbare. Tyskland är 1.09 efter. Tyskland är halvminuten efter Sverige. Vi tappar också en del. Spänn fast det. Nu ska det första VM-guldet i Novi Mesto säkras. Klarar hon pressen här, Julia Simon? Eller bjuder hon in Norge och Sverige i kampen om guldet? Det var rätt snabbt. Det var snabbt. Hon kommer till skott så snabbt. Och det är 3 träff. Och det är 4 träff. Och det är 5 träff för Julia Simon. Hon är en mästare. Drottning vad gäller det där momentet. Han hade den här titeln ett tag, men just nu i skidskyttevärlden finns det ingen som är värre än Julia Simon. Och nu ska det avgöras som silver och bronspeng. Sverige kommer in på en tredje plats. Ingrid Landmark Tandreval lägger an, kommer in att skjuta några skott innan Elvira Öberg gör det.
Bakom finns ett jagande Schweiz. Andra hållet, två träff. Ett träff. Elvira Öberg ska börja skjuta nu. Tandervall bommar. Norskan laddar extra skott och Elvira Öberg bommar. Sätter norskan där så är silvret till Norge. Det gör hon och Elvira Öberg bommar en till. Nu måste Elvira Öberg sätta de här skotten. Serga igång. Men Serga skjuter snabbt. Tre träff på schweiziskan, fyra träff på schweiziskan. Oh! Schweiz är trea! Och Elvira Öberg, nu måste du sätta det här skottet. Du kan ta 15 sekunder på Serga på slutvarvet, men inte mycket mer. Den måste ner. Den måste sitta för Elvira Öberg. Den tar tid, men den sitter! Den sitter! Sverige kommer gå ut en 100 meter efter Schweiz ungefär. Och titta på Vogt, hon skjuter femte. Tyskland är också med i det här. Elvira Öberg är 12 sekunder efter Schweiz. 12 sekunder efter Schweiz. Det kan gå. Det här är spännande. Vad säger Hanna Öberg? Det kan gå, säger Björn Hanna. Ja, men jag tror på henne. Hon har hornen för det där. Det kommer vara tufft och det kommer kanske bli tajt, men jag vet att hon har också koll på avslutningen. Det sträckade och du hade... Det hände någonting med henne. Ja, men jag gick ut tillsammans med Hecke på första där. Och, ja, men när vi åkte tillsammans så hon drog i början så tänkte jag skulle gå upp. Och där uppe efter vändningen så... när det går så lite utför oss och sen gör jag lite knäv till innan man åker ner. Och där så kom hon och gled upp och liksom klev på min skida så jag fick helt stopp. Hon kunde fortsätta åka men jag gick ner i snön. Så, jag tappade väl några sekunder på det, så det var lite onödigt. Sverige gick ut 12 sekunder efter Schweiz, 9 sekunder före Tyskland. Här har vi Tandervall, här har vi Baserga. Var är den där Öberg? Där kommer hon. Där kommer hon i backen. Det är i den här backen hon måste göra mycket av det. Sen säger Hanna att hon har koll på avslutningen. Vad menar hon med det? Ja, men det är en så tuff avslutning och så sista backen upp så att hon behöver egentligen inte spela ut kortet förrän då egentligen. Schweiz har på den här stafetten 3 extra skott på hela laget. Men nu är snart Schweiz passerad utav Sverige. Så kan hon det lika bra gå på en gång nu, för det är mycket kvar att köra i den här backen. Ja, ja. Lik ut. Jajamän. Elvira Öberg går förbi Schweiz. För upp Sverige på en bronspeng igen. Just nu lutar väldigt mycket åt att det kommer bli en medalj i första tävlingen här för Sverige. För långt upp är det till Norge. Ja, det är för långt. Ja, hon är 15 efter. Hon har tagit in 8. Ja. Tagit in 8 på Norge. Och Baserga är så trött här. Baserga, ni ser det som skillnad i fart. På svenska Elvira Öberg och schweiziska Baserga. Hon skjuter jättebra. Men farten i spåret är 2 helt olika divisioner. Och folk har ju också tappat jättemycket här. Hon har tappat 14 sekunder på Simon. Och Sverige har ju tagit in 3. Så hon har tappat 17 på Elvira på 800 meter. Ja, den här taktiken som både Schweiz och Tyskland väljer med att sätta en massa skyttar men inte lika bra åkare på sista sträckan. Jag vet inte om den var så... Nej, men bra. Det är ju ändå... Nej, de gör ju bra stafett på båda lag. Det är vippen att det går ändå. Men Frankrike och Julia Simon och titta, unge Erik Perrault kommer ta sin första guldmedalj här idag. Och nu är det väl nästan värt en kram mellan Simon och Bressas-Bourget. Hur mycket de än har fightat så de har en rättslig tvist som pågår om en... Ja, pengar... grej. Men nu kan hon jubla och göra high five med de franska ledarna. Frankrike slår Norge. Det var inte många som trodde. Ja, men visst att det var möjligt. Det var de här sträckorna. Om inte Norge får det försprånget, då växer det liksom favoritskapet. Och så blev det. Frankrike vann VM i Pyeongchang 2009. Frankrike vann VM i Oslo 2016. Frankrike vann OS. Och så det är Pyeongchang 2018. Det här blir fjärde gången i historien som Frankrike vinner ett mästerskapsguld i mixstafett. Man gör det genom Erik Perrault, contre Fiona Yeh.
Justine Bressas-Bouché och Julia Simon. Och hur långt efter Norge är nu Sverige? Ja, det är nog lite för mycket. Thunderbolt har utökat lite. Elvira Åberg är 6 sekunder före Schweiz för sista mellantiden. Fransmännen jublar. Snart ska Norge in på stadion och det är en utklassningsseger. Det är nästan minuten till slut som skiljer. Ettan Frankrike och tvåan Norge. Och ändå att de hade en runda. Ja, det är ju fler extra skott än runda. Ändå slår de Norge. Här kommer Ingrid Landmark Thunderbolt. Och för in huvudfavoriten till ytterligare en medalj. Och där bakom kommer Elvira Öberg. Och titta, Emil Baserga har bitit i bra. Och Elvira Öberg är trött här. Bit i nu Elvira. Det är ett långt upplopp. Och i vanligt trött Elvira Öberg. Och i vanligt trött. Och hon har på stumna supermycket. Och Baserga kommer. Baserga kommer bakom. Men Elvira Öberg löser det ändå. Och hade det där upploppet varit 20 meter längre så hade Schweiz tagit brons. Herregud vad det minskade på slutet, Björn! Så kan det vara samma med sista mellantiden, att hon inte tappar någon mer. Oj, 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 vad Elvira Öberg är trött. Hon går stenhårt i slutet på det här tredje varvet. Och Baserga får ju såklart kraften när hon känner att hon närmar sig. Det där var nära. Men det är ett svenskt brons. Det är en svensk medalj i inledningstävlingen. Tyskland, som ett tag ledde den här stafetten, kommer in på en femte plats. Sverige säkrar sin 80:e medalj i mästerskap. Och samlingen mot de 11 i Oberhof har börjat. Ja, vilken pers och det handlade. Det var som att det hade kunnat gå ändå bättre. Det känns lite svajigt egentligen, men det blir ett brons och det är skönt det. Vi sitter ju lite läskigt du och jag här uppe, för vi ser inte riktigt målningen där vi sitter. Är du uppe och vänta? Nej, jag försökte ju böja mig fram här och vänta både bordet och allting för att se hur långt är det kvar till den här mållinjen egentligen. Och det var ju, som tur var, inte mer än vad det var. Men, håller du med mig? 20 meter till så hade hon nog tappat bra. Ja, för det var verkligen rökt, alltså man började titta sig om och sådär. Ja. Kanske lite oroväckande, men några där. Det känns som att både Schweiz och Tyskland hade väldigt bra surf och skidor. Men kan inte du vara glad just nu? Sverige har lite mer med det. Ja, jo. Ja. Jo, jag är lite glad, men det är så. Hålla på att prata oroväckande nu, det är väl taskigt. Okej då. Yippie! Ja, men det är klart det är bra. Österrike blir sexa. Österrike gör en fin stafett. Här kommer Ukraina in på sjunde plats. Och så hoppas jag då att Slovenien ska spurta om Belgien så att Belgien blir nia. Men det blir det inte, för Belgien blir åtta. Det är den bästa stafetten ett belgiskt landslag i skidskytte någonsin gjort. Maja Klotens för in Belgien på en åttonde plats. Men Frankrike sticker ut åkmässigt. Det är 44 sekunder totalt bättre än Sverige som är två. Alltså Sverige slår i Norge med 10 sekunder i åkning. Vad hade vi på sista sträckan här då? Elvira? Tappar 14 bara på Lampic som är snabbast. Tappar faktiskt bara 4 sekunder på Julia Simon. Så det är ju, Elvira går ju väldigt hårt tidigt på sträckan och är jättetrött på slutet. Ja, och Simon hade inte råkat 15 sekunder snabbare. Det är sant. 24 i Nova Mesto har korat den allra första världsmästaren. Det är Frankrike med Julia Simon på den sista sträckan som tar hem guldet efter en dramatisk, omvälvande stafett. Den här första dagen där Sverige tar ett brons med en trött Elvira Öberg på den allra sista sträckan, så konstaterar vi att Sveriges första medalj i det här mästerskapet är säkrat. Frankrike, guldet alltså, och silvret till Norge. Och Sverige tar en bronspeng alltså. Den allra första medaljen, Helena och Fredrik, efter en stafett som ni beskriver hur då? Alltså mycket omkastningar. Det var ju, det känns som att det hände saker hela tiden och det var nya lag i toppen. Ja, men dramatiskt. Ett lag bort, nytt kommer upp. Ja. Det hände ju grejer hela tiden. Ja. Ja. Ni sitter väldigt lugnt nu, men jag kan lova er där hemma att det har rört sig mycket mer här, precis som säkert hemma hos er. Först och främst då Frankrike. En av favoriterna inför, men för deras del var det inte en helt självklar väg fram ändå. Nej, det var inte det, utan det var inget liksom
klockrent lopp där, utan det var ju en runda faktiskt och vinner ändå. Men imponerade framförallt för att se på ute på spåret. Hon åkte brutalt fort idag. Mm. Första medaljen för Sverige är säkrad. Ja, härlig start. Vi fick se Elvira skjuta fullt där det liggande som vi pratade om innan. Och det var, jag tyckte det var en fin start. Ja. Och som sagt, som ni båda säger, det var mycket, mycket som hände. Vi tar och backar tillbaka och ser när avgörandet skedde, när Frankrike definitivt säkrade det här första guldet. Klarar hon pressen här, Julia Simon? Eller bjuder hon in Norge och Sverige i kampen om guldet? Det var snabbt. Hon kommer till skott så snabbt. Och det är 3-3. Och det är 4 träff. Och det är 5 träff för Julia Simon. Hon är en mästare! Norskan laddar extra skott och Elvira Öberg bommar. Sätter norskan där så är silvret till Norge. Det gör hon och Elvira Öberg bommar en till. Nu måste Elvira Öberg sätta de här skotten. Baserga igång. Baserga skjuter snabbt. 3 träff på schweiziskan, 4 träff på schweiziskan. Schweiz är trea! Och Elvira Öberg, nu måste du sätta det här skottet. Du kan ta 15 sekunder på Baserga på slutvarvet, men inte mycket mer. Den måste ner. Den måste sitta för Elvira Öberg. Den tar tid, men den sitter! Den sitter! Sverige kommer gå ut en 100 meter efter Schweiz ungefär. Jajamän, Elvira Öberg går förbi Schweiz. För upp Sverige på en bronspeng igen. Just nu lutar väldigt mycket åt att det kommer bli en medalj i första tävlingen här för Sverige. Det här blir fjärde gången i historien som Frankrike vinner ett mästerskapsguld i mixstafett. Man gör det genom Eric Perrault, Quentin Fillon-Maillet, Justine Bressas-Bourget och Julia Simon. Här kommer Ingrid Landmark-Tandervold. Och för in huvudfavoriten till ytterligare en medalj. Och där bakom kommer Elvira Öberg. Och titta, Emil Baserga har bitit i bra. Och Elvira Öberg är trött här. Bit i nu Elvira. Det är ett långt upplopp. Oj, var hon trött Elvira Öberg. Oj, var hon trött. Och bra, jag måste undra supermycket. Och Baserga kommer. Baserga kommer bakom. Men Elvira Öberg löser det ändå. Och hade det där upploppet varit 20 meter längre så hade Schweiz tagit brons. Ja, Frankrike, alltså guldet till Frankrike, silvret till Norge och bronset alltså till Sverige. Och Fredrik, håller du med Ola där om att det där upploppet, det fick inte vara längre? Nej, och det syns, alltså det syns ju hur tungt det är i åkningen och Elviras koordination sviktar ganska mycket där på slutet och Schweiz tar in, men hon hade koll på det där, jag tror det. Mm. Ja, men jag tror också att det hann ju bli riktigt spännande där. Ja, antar att det är mycket känslor i det svenska lägret. Vi tar och lyssnar till Johannes Lukas. Johannes, det blir en medalj, det var på håret. Ja, det var verkligen väldigt tajt på slutet. Jag blev faktiskt nervös. Så, men väldigt skönt att dra igång VM såklart så här. Det är väldigt svårt att vinna en medalj i mixstafetten, det vet vi. Ja, att vi lyckas, det bryter väldigt mycket och nu kan vi slappna av lite grann. Vilka delar tar du med dig framförallt? Därför att vi såg ju att spåren påverkade ganska mycket. Ja, men egentligen det viktigaste för mig är att vi inte ger upp någon enda sekund. Vi tror på det hela tiden, det har vi sagt igår. Det spelar ingen roll vart vi hamnar i början eller efter andra sträckan. Vi vill försöka hela tiden. Och till sista varv egentligen måste vi jaga, komma dit. Så det är jag väldigt nöjd med. Och sen måste vi analysera nu de teknikerna. Men jag tycker överlag att det har sett okej ut, men vi kan göra det ännu bättre. Ja, vadå? Ja, men såklart det är några extra skott för mycket som tog också lite tid. Strulade ibland lite grann. Så, ja. Men vi vann en medalj som sagt, lagensats som gäller idag och det gjorde vi tillräckligt bra, det är väldigt nöjd. Och kanske lite hur man lägger upp åkningen på varven. Absolut, och jag menar vi vet att på slutet där är det väldigt viktigt. Jag menar vi har såklart analyserat också vem åker och vi vet att Schweiz har det väldigt bra men lite jobbigt kanske på slutet. Så vi satte allt det här och Melvira gjorde sett jättebra avslutning så nej, det känns skönt. Johannes Lukas är inne på det. Det är några för många extra skott. Enligt honom 10 stycken blev det den här dagen för Sverige som
ändå tar den allra första medaljen med Elvira Öberg på den sista sträckan då. Men jag tycker att vi gör så här. Vi väntar ju just nu på en medaljceremoni. Den kommer att ske på arenan om sist sådär en 7-8 minuter. Då kommer vi såklart att vara med när Sverige tar emot sin första medalj. Men den första sträckan, Helena, med Sebastian Samuelsson inleddes med två extra skott och en del strul. Vad är det som händer? Ja, det tog ju väldigt lång tid för Sebastian här, men framförallt extra skotten. Och det är ju att man får inte riktigt inskottet klockrent, utan det strular liksom. Det är säkert nervositet, adrenalin och kanske blöta handskar. Det är svårt. Ja, Fredrik, där strulet fortsätter i det stående skyttet. Ja, men det gör det. Och exakt, han berättade ju att han var nervös inför och hade lite strul med skyttet liksom inför VM här. Kommer in på startsträckan, ja, som Helena är inne på. Det är finmotorik som behövs till för att sätta de där extra skotten. Precis, han förstärker det i intervjun där, att han var nervös. Kanske fanns minnen kvar från i fjol också. Martin Ponsen var på den andra sträckan. Här fortsätter strulet. Ja, men det är exakt samma sak där. Att han får inte in... Man måste liksom stoppa in skottet tillräckligt långt för att kunna använda slutstick och trycka in det, annars blir det liksom snett och det går inte. Så det, ja, det är lite fipprigt. Det där tog ju tid som för två extra skott liksom. Han får ju göra om hela proceduren. Mm. Är det nervositet tror du? Kanske, ja. Och kalla fingrar liksom. Sen visar han ju i sitt andra skytte stående då skjuter han fullt. Han gör det, och det här är ju Ponce Lomas styrka när han kommer in i det stående och liksom bara pang, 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 så sitter skotten där. Och han växlar då över till Hanna Öberg på en femte plats, 50 sekunder bakom ledande Tyskland. Och hon inledde ju starkt, men sen hände något här, Helena. Ja, hon berättade själv i intervju att hon hade krokat ihop lite med Hecke Gross där, så att hon var ju före henne en stund. Men att de krokade ihop där och Hanna var nere i snön en sväng. Precis, när vi såg de bilderna hade vi fick aldrig se den incidenten. Så att lite oroväckande bilder här då när Hecke Gross går ifrån och Hanna Öberg ser ut att inte kunna hänga med. Ja, men det var ju skönt att få förklaring där att det faktiskt har hänt någonting och inte bara att hon tappade den där tiden. Mm. Och sen Hanna Öbergs första skytte här då, Fredrik? Exakt, det blir ju två extra skott här i det liggande. Det händer ju mycket på den här tredje sträckan. Ändå skönt att, för liksom har man då två bom i grundserien, det är inte helt lätt. Det är lätt att det tar ju tid i och med de här extra skotten och man liksom straffrundan börjar då leta sig in i huvudet då. Det är så viktigt att sätta det där första extra skottet, för annars blir det ju riktigt jobbigt. Hon fixar det där samtidigt som Frankrikes Bressas åker på en straffrunda. Men här då, 23,5 sekunder i det sista stående skyttet. Ja, men här visar ju Hanna då, precis som Ponce Lomma gjorde, sin orörda styrka i sådana här lägen. När det bara flyter, det är inte så mycket tänka utan man bara går på... Ja, men det som sitter i ryggmärgen, och hon är så bra på det. Och växlar över då till syster Elvira, 28 bakom Frankrike. 20 upp till pallen, och här börjar det pirra. Jo, men här börjar vi ju fundera, för just att Schweiz framför där, vi vet att det var deras svaga kort, så att här börjar man ju faktiskt känna att den här medaljen är ganska nära. Och med tanke på Elvira Öbergs åkning, vad betyder det i... Det är ju tuffa förhållanden där idag. Ja, det är jättetuffa, och då är det ju en trygghet att vi vet att Elvira, hon är stark i spåret. Hon visar ju direkt här att hon åker ju kappasärgar där på en gång. Mm. Och här visar ju en av storfavoriterna som ni pratade om inför att Simon på ett sista skytte, men man vill inte riktigt vara i närheten där, och hon skjuter ju fullt och hon skjuter fort. Ja, och då är hon ändå ganska kontrollerad här i det liggande skyttet. Det är ju ännu värre sen i det stående. Elvira då, Fredrik? Ja, vi pratade ju om hennes liggskytte inför loppet, och det här att gå tillbaka till att andas två gånger, det syns tydligt på de här bilderna att hon andas två gånger mellan varje skott, gör som hon har gjort förut. Det är ett handtag, det är två träff. Mm.
Precis, ni som var med oss eller inte var med oss inför. Hon har ju ändrat taktik här från ett andetag som hon har övat upp inför säsongen där inte fungerat. Hon går tillbaka till två och när du såg det här så sa du fortsätt att andas två. Ja, men jag tycker det. Alltså, det ser tryggt ut, det är stabilt och hon träffar. Det är inte den snabbaste serien, men jag tror det är så viktigt för Elvira också att träffa skotten nu för att få det här självförtroendet som hon har slitit lite med. Och här har vi ju Simone då på det här absolut sista skyttet. Det var inte där lite snabbare. Ja, 19 sekunder och det är ju i de här lägena, det är ju ingen som tar henne där. Ja, det där är ju galet. Ja. Det är galet, ja. Ja. Precis, ändå Simone har ju haft en stigande form den här säsongen. Hon vann totalen i fjol, men inledningen av säsongen har ju inte varit lika vass som hon är nu. Nej, men det där var världsklass. Ja, vilken klass håller det här skyttet då, Helena? Ja, men inte riktigt världsklass. Det blir ju... Nu krävs det två extra skott här för att få ner de här prickarna. Men det, jag tycker ändå att Elvira löser, framförallt att hon inte blir stressad av Schweiz som ju faktiskt står bredvid henne och skjuter en snabb nolla. Det är lätt att man tappar lite fokus där. Så att hon ändå håller fokus på och sätter de här extra skotten som är så viktigt. Det här sista här blev otroligt viktigt när man såg Schweiz dra iväg. Hade det behövts två extra skott eller liksom alla tre extra skott då? Ja, det var svårt. Ja, det var riktigt. Precis, för som du säger, Schweiz sköt fullt. Elvira går ut 12 sekunder bakom. Vad kände du här, Helena? Jag kände att det här tar Elvira. Och det fick vi ju kvitta på väldigt snabbt att hon plockade in det där avståndet väldigt fort. Mm. Hon plockar in på Amy Baserga och hon går om Amy Baserga. Men det blir, Fredrik, en tung avslutning. Ja, exakt. Det blev det. Det var... I det där tunga partiet tänkte jag att nu blir det att liksom Schweiz ska kanske ge upp också lite grann. Men hon bet i och Elvira var ordentligt trött när de närmade sig upploppet här. Så att avståndet krympte liksom lite väl fort. Precis. Om den här medaljkampen, den var tuff och lite utmanande. Julia Simon kunde ju göra high five och ganska lugnt glida över mållinjen. Han är orolig här. Nej, men det som ändå, det som hon vek inte ens ut där, så kändes som att det ska ju mycket tid för att hon hinner om. Så nej, jag hann inte bli orolig, men det var nära. Ja, jag trodde ju liksom att vi skulle inte ens se i samma bild när man fick se upp loppet, men och så, hon var nära och det blev ännu mindre, så ja. Lite spännande blev det. Ska vi ta höra vad de själva säger? Ja, gärna. Det svenska bronslaget finns på slotten. Elvira! Hade det varit 20 meter till, va? Alltså det, vilken avslutning. Ja, nej, men jag hade ändå under kontroll, hade jag. Men det var jag fick. Ja, det svarade väldigt bra i backen. Det var alltså lite som i Åbro för att det svarar så himla bra. Så kände jag på toppen att alltså. Det där tog ganska hårt. Men jag kände jag hade det under kontroll. Hur var det då att få liksom en medalj så här i första race? Ja, men det, alltså, det är så kul. Jag kände det var väldigt bra motivation på den där sportvarvet. Jag bara det här. Jag kände redan på stående, jag märker ju att hon skjuter bra. Jag kände bara det här har jag, det spelar ingen roll, det här har jag. Du fick ju jaga henne nästan varje gång. Ja, jag fick det, men det gjorde ju också att jag kände att jag var betydligt starkare. Så att jag hade ändå liksom väldigt bra självförtroende ut på det där sportvarvet. Sebastian, hur är det för dig då? Det blir en medalj trots en lite trubblig inledning. Ja, nej, men det är jättekul såklart. Medalj och jag hade en bra lagkompisar på slutet. Så att jag är såklart väldigt nöjd med den här sfötten. Ja, Hanna, hur sammanfattar du den? Ja, men det var väldigt spännande. Jag vet inte vad någon har sagt här, men det var ju det liksom hela vägen in. Jag tycker, ja men, ja, verkligen underhållande och nervöst att välja när man inte kör själv. Men jag tycker verkligen att vi genomgående gör en bra insats och visar att vi är ett bra lag. Vi sträcker oss bort till Martin här också, längst bort på kanten. Vilka svar tycker du att ni får som grupp? Ja, men jag tycker vi är väldigt nöjda då. Vi har gjort det väldigt bra. Det visar att man aldrig får ge upp. Vi har en bit på åk i början, men det händer mycket på slutet. Och ja, jag tycker vi gör det väldigt bra. Så ja, det blir ett roligt VM. Nu ska ni springa iväg, för det är många som drar i er och det är medaljceremoni. Det blir ett roligt VM, säger Martin Ponsiluoma. Då är jag ju nyfiken, vad betyder verkligen den här medaljen för laget? Om du börjar, Helena. Ja, men det betyder mycket. Nu kan de verkligen slappna av. Nu har de fått ett bra kvitto, första medaljen finns där. Det är ju lätt annars att det blir en stress om det börjar gå flera lopp liksom, utan medaljen. Men nu har de en och då vet de att vi är med, vi kan det här. Mm.
ja, de åkte bra idag. Det är liksom, det här är första checkpointen på det liksom. Formen verkar ändå vara på plats på de här fyra. Ja, det sprids ett lugn. Vi har en medalj redan här. Det är den känslan man har i ett lag. Mm. Ja, jo, men sånt smittar. Absolut. Ja. Brons till Sverige alltså. Undrar hur känslan då är det franska laget. Perrault och Fionn Maillet har... Bronsmedaljerna här. Hur kändes det, Sebastian? Ja, men det är alltid väldigt roligt. Vi är såklart väldigt nöjda med den här stafetten. Kul att ha igång. Kul att vinna en medalj i början. Martin, vad betyder just att inleda med medalj i ett mästerskap? Det betyder otroligt mycket. Det var... Det är en väldigt spännande avslutning där och det känns väldigt skönt att vi får ta medalj. Lite väl onödigt spännande. Ja, men nästan så, men jag tror hon hade koll. Hanna, vad betyder det för dig? Ännu en VM-medalj? Nej, men det är klart det betyder mycket. Jag tror den här starten på mästerskapet är såklart oerhört viktigt att nu kan vi slappna av. Och jag måste säga, jag var aldrig orolig för att ni inte skulle lösa den. Du hade koll på läget. Absolut. Men det har ju varit mycket prat här om skyttet hit och dit inför. Hur viktigt är det att ni levererar direkt från start? Ja, men jag är jättenöjd med min sträcka och jag tycker vi visar som hela laget att vi verkligen, vi är bra och vi är här för att göra bra resultat. Elvira, ni hade en t-shirt där med Hagge och Nisse. Berätta lite om den. Ja, men de är också en stor del av det här laget, så det är klart att de ska få vara med på medaljbild också. Har du hunnit återhämta det här? Knappt. Som han bara upp i snön. Och jag bara, nej, ge mig någon sekund till.